God morgon söndag. Och vi glömde våra stolar hos våra kompisar igår på middag. Så att de får sitta i vagnen och käka idag. Det går ju faktiskt jättebra, förutom att det blir jättesmutsigt. För de vill ju gärna ta händerna och kladda på allt. Men så får det vara just nu. Välkommen tillbaka till en ny vlogg. Jag hoppas att ni tyckte om förra vloggen. Och som jag också sa i den vloggen, att jag kommer börja uppdatera 3 gånger i veckan istället för 2. Och testa hur det känns och hur ni tycker det är och sådär. För att korta ner vloggen lite och få ut mer videos liksom. Idag är det som sagt söndag. Det är lika varmt idag som det var igår, vilket betyder att vi kan inte vara... Vi tänkte att vi skulle åka in till stan och luncha med Amanda. Men det är ju omöjligt. Alltså vi kommer inte kunna vara in i stan när det är sånt här, när det är så här varmt. Nej, Leo. Så jag hoppas att Amanda kan ta sig ut hit så vi kan gå och bada. Hoppas jag. Det är dagens plan än så länge. Jag håller på att försöka packa inför dagen. Massor med vatten, vattenmelon, frukt, mat till grabbarna, de får pannkakor så det blir kall mat. För det är, vi har ingen mätare här, men alltså jag ska gissa på att det är runt 30-31 grader ute. Det brukar vara svalt i vår lägenhet och det är så varmt. Och Fredrik åkte iväg snabbt till Täby centrum, till BR, för att köpa lite så här flytkuddar till grabbarna. För att idag måste vi nog ligga i vattnet hela dagen och då måste vi ha sådana. Så han fick nog åka dit. Vad händer nu? Så jag ska bara fortsätta packa och sen så går vi ner. Hej! Nytt jobbat! Hej! Mamma är lite svettig. Så, nu har Fredrik kommit hem tillbaka med flytringarna. Grabbarna är redo för beachen och... Pappan, vad har du köpt för någonting? Va? En egen dammsugare. Till grabbarna, eftersom de är helt besatta av dammsugaren. Tror du att de gillar den här? Men vi behöver väl inte ta med den på stranden? Nej. Men går ni förväg så kommer jag. Nej. Då går vi ner på stranden då. Så här kan det alltså se ut när en tvillingfamilj ska gå ner till stranden. Vi har med oss poolen, vi har med oss dammsugaren och vi har med oss flytgrejerna. Allt för att ni ska hålla er nöjda, grabbar. Jag vet inte om ni ser, men det bara rinner svett. Nu är vi i alla fall nere på stranden. Fredrik är och köper 2 toast till oss så vi kan äta det som lunch. Grabbarna ligger och sover. Och vi har gjort en setup här med pool, tält, dammsugare, allt för att hålla dem nöjd. Så nu ska vi bara njuta av den här underbara dagen, för det är så sjukt varmt och vi ska bada. Tyvärr kommer jag nog inte kunna filma det, men vi ska bada jättemycket i alla fall. Där är Fredrik och handlar i vår lilla kiosk där. Cola, iste, toast. Nöjd? Efter ätit. Ja, är du nöjd då?
Oj, vilken lyx att ha poolen här. Lyx. Amanda. Tjena. Hej. Åh, herregud. Alltså, jag ser så bränd ut. Jag är faktiskt inte så bränd. Nu har vi kommit hem igen. Jag är ensam hemma nu med grabbarna. De ligger och sover innan middagen. Och Fredrik och Amanda åkte iväg och köpte sushi åt oss och chips och dips. Så ska vi kolla på VM-finalen. Så himla mysigt och så himla härligt att få umgås med Amanda lite grann. Jag saknar henne så himla mycket. Så de är och gör det nu medan jag är hemma med grabbarna. Vi har haft en jättemysig dag idag på stranden. Det har verkligen varit så här molnigt men ändå supervarmt. Och man har kunnat bada och legat i. Och ja, det har varit riktigt härligt. För att när det är så där varmt som det var igår. Det går ju typ inte att existera med barn då. Alltså de blir... Man måste ju vara i vattnet hela tiden för att de ska kunna... svalkas av och man är ju rädd att de ska bränna sig och så också. Men det har gått bra och nu ligger de och sover och myser lite grann. Till bords! Sushi och VM-final. Och köttfärssås och spaghetti till grabbarna. Okej, nu säger jag det. Jag tror klart vi kommer vinna med 2-1. Okej. Amanda, du tror... 2-1 till Frankrike. Jag tror 1-0 Kroatien. Fredrik tror 1-0 Kroatien. Leo, vad tror du? Vad tror du? Hur kommer det gå i matchen? Hey. Ja, jag vet. Heja Kroatien! 2-1 till Frankrike. Satan. Jag vann inte. Du trodde 2-1 till Frankrike. Men det kommer bli fler mål sen. Ja, det tror jag också. Första halvlek, done. Snart. Matchen, så här så 1-1 målet ut. Ja, det är väl Sarko som hittar tillbaks med bollen och sen så ser vi idag. Ja. Vi klarar inte att skräcka ut ordentligt. Ett klassmål av Isic. Vad fan är det här? Jag trodde att det var tom, Fredrik. Vad trodde du var tom? Glaset du hällde över honom. Det var hans arm. Men jag trodde att det var tom, för du sparkade ut allt. Och då tänkte jag att du hällde ut det sista. Ja, så här ser det ut. Amanda har suttit. Och det står 4-1 i Frankrike. Jag förlorar mitt bett. Jag sa att du skulle vara orolig. Hej då. Tack själv. Puss puss. Som ni ser, jag har skjutsat hem Amanda nu. Eller jag har skjutsat henne till tunnelbanan. Så nu åker vi hem och bara myser i soffan resten av söndagskvällen. God morgon måndag. Tillbaka till vardagen och tillbaka att jag är själv. Undrar hur det här kommer gå nu när jag är så himla van att vara med Fredrik hela dagarna nu och ha hjälp
av honom med grabbarna liksom. Men nu är det jag och grabbarna igen bara. Klockan är nu 20:08. Jag har precis gett dem frukost. De har fått lite gröt och lite macka och sådär. Vi, som ni ser, har ju fortfarande inte fått hem våra stolar än. Vi försökte att hämta dem idag av Lisa och Jim, för vi glömde ju dem där. Jag sov så sjukt bra i natt. Det var så himla varmt, men vi ändå sådär bara sovit med ett lakan. Vilket vi inte har gjort. För jag tycker det är skönt med täcke, men alltså det gjorde ju så mycket. Jag har verkligen kunnat sovit helt sjukt mycket bättre. Sen har grabbarna varit väldigt... De har ju liksom vaknat lite nu på nätterna senaste 2 veckorna, men... Jag tror att det är mycket på grund av värmen och på grund av att tänderna börjar komma ut. Men i natt så ställde vi faktiskt in en fläkt hos dem. Och de har sovit felfritt. Och hela natten. Nu, som sagt, är klockan snart 8:30. Och jag har inga planer idag. Jag tror, alltså de är ändå lite så smågnällig nu på morgonen. Så jag tror de ska få gå och sova lite grann. Annars så brukar jag försöka hålla ut dem till 12. Men jag tror inte det kommer gå idag, utan jag tror att de kommer behöva sova lite grann. Jag har inga speciella planer alls idag. Jag försökte få tag i en kompis, kolla vad hon gör, kanske ska möta henne. Annars så skulle jag vilja liksom kanske träna lite grann. Kanske gör det nu när grabbarna sover. Så där. Klockan är nu 9:10 och grabbarna sover lite grann nu, så nu tänkte jag att jag skulle ta köra ett träningspass. Jag är så opeppad, men jag känner ändå att jag måste kicka igång den här veckan. Jag är röd, men inte så här röd. Det här ser helt sjukt ut. Jag vet inte om det är fel på min kamera, men ja, jag är väldigt röd, men jag tror inte jag är så här röd som kameran visar. Herregud alltså. Nu har jag i alla fall tagit en kall dusch, men jag svettas så inåt helvete ändå. Det är jag och mina små gnällspikar. Hej Loren. De blir jättesur när de inte får kameran eller tv-dosan eller mobilen. Nej, man behöver inte bli så sur. Nej, man behöver... Men Loren. Vad ska vi hitta på idag då? Jag vet inte ens om vi kan gå ut. Kanske gå till lekparken. Men jag tror det är för varmt för er. Gå till lekparken. Mamma måste lägga den här kameran på laddning. Lägga kameran på laddning. Ja, vi får göra det. Nu ska jag ställa mig och laga lite mat till mig själv. Lite lunch. Grabbarna har precis fått lite lunch. Och jag har hällt upp lite fryst blomkål i en kastrull. För det ska jag koka upp och göra lite blomkålsmos. Och sen har jag några såna här chili bites. Det är såna här... Jag ska hämta dem. Det är som typ falafel fast med mer smak och med kidneybönor och paprika. Det här är sånt där Fredrik inte äter. Han hatar paprika. Han äter allt. Förutom paprika. Det är verkligen hans hatgrej.
Så att den här har jag i frysen för att jag ska kunna värma upp till mig själv till lunchen. Så att såna, lite blomkål, lite sallad. Det blir nog fräscht och gott till lunch. Sådär då. Ser inte superatypligt ut, men det ska faktiskt bli super super gott. Jag håller faktiskt på att packa ihop lite nu, för jag tänkte dra ner till sjön. Min kompis Sanna och hennes barn är där nere, så vi tänkte att då joinar jag dem. Klockan är 1:30 nu och grabbarna har precis vaknat. Så jag tänkte att det är så här perfekt eftermiddagsaktivitet. Bara sätta upp håret lite grann. Göra 2 flaskor ersättning som pojkarna kan dricka på vägen ner. Och så kör vi lite mysig eftermiddag på stranden. Fredrik har kommit hem och det är dags för kvällsbad för grabbarna. Kom älsklingar! Och vi kör det på uteplatsen. I poolen. Säg hej pappa. Hej. Så det blir kvällsbad här ute och där det fläktar och skönt. Är det gosigt? Kom igen. Kolla här borta. Min tomatplanta, en av dem har fått flyttat ut. Och kolla här. Tomater börjar växa. Det har de gjort inne också. Jag ska visa er sen. Det bor en uggla i det. Oj. Var det skönt att bada? Var det skönt att bada? Det var skönt att bada. Sådär då. Har vi gjort lite middag. Typ en slags tacosallad. Fast en liten blandning av allt. Det är sötpotatiskuber. Det är lite bladspenat. Det är tomater, gurka, cornfärs, nötter, crème fraîche, sweet chili, lök. Ja. En väldigt stor blandning av allt. Så att nu ska vi käka det. Kom på det att jag skulle visa er mina tomatplanter här inne. Hur häftigt. Från att jag liksom hackade ner en gammal tomat jag hade i kylen. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Åh, jag vet inte hur jag ska sätta den här för att den ska hållas där. Så. Just nu sitter jag inne i vardagsrummet och kollar på gåsmamman. Fredrik, jag ska ta med ett glasdricka åt henne. Ligger inne i... Nej! Han viker tvätt in i sovrummet och ska kolla på sin serie. Ett avsnitt har vi sagt. Du kommer inte till förra. Nej, här har du Sprite. Klockan är 8:30 och de här har sovit tills nu. Alltså, värsta sovmorgonen. Så nu är det dags att byta blöjorna. Här, varsågod. Det här kan jag säga, en kamp om livet. Idag är det tisdag. Vi har en jättefin dag ute. Inga planer förutom att jag skulle behöva gå till TV Centrum och hämta ut lite grejer som vi har beställt. Och sen behöver jag hämta ut nya p-piller och så det inte blir några fler bebisar och lite sånt. Sen kommer nog brorsan förbi ikväll också. Vi har snackat om att vi ska gå och kvällsbada nere vid sjön och sen ska vi käka middag. Som sagt, det här är en kamp om livet. Ja, det är en kamp om livet. Ska vi få se lite vad som händer idag?
Jag borde kanske borsta håret och fixa ordning mig lite idag. Nu kommer nästa. Leo! Leopold! Ska du ha en ny blöja? Kom! Kom! Man måste bara sitta på det. Sitta på det. Har du också bajsat? Härligt. Har mamma två bajsblöjor på rad på morgonen? Livet med tvillingar. It's poop all over the place. Nej, Leo, stanna här. Leo! Leopold! Kom här. Kom. Leo! Så. Vänta, mamma. Leo, kom här nu. Alltså, har du sett den där nakenfisen där borta? Ja, men vi kör igång den här dagen helt enkelt. Sen måste jag sätta mig och redigera lite, för den här vloggen ska ju upp imorgon bitti. På onsdag ska vi uppdatera nu. 3 gånger i veckan. Så. Grabbar, är ni redo? Nu är jag redo att gå till Täby centrum. Och göra lite ärenden och hämta lite grejer som vi har beställt. Och lite sådana grejer som jag sa förut. Och grabbarna sitter i vagnen väldigt, väldigt trötta. De har precis fått lunch och nu ska de sova lite grann. Och förhoppningsvis kunna sova bra när jag är i centrum också, vilket jag inte tror, men jag måste försöka i alla fall. Jag har på mig en jättegammal klänning från Big Book. Jag tror jag köpte den förra sommaren. Men det är typ det enda jag har som är bara så här linne. Så det känns skönt och luftigt. Och ett par Vans från Junkyard. Mina solbrillor är många som frågar om. Och de är från H&M. Det är mina favoriter just nu. Så vi tar och promenerar till Täby centrum. Ut paketet med en ny Sonos högtalare, p-piller, lunch, våtservetter och 2 barn som vaknade efter 40 minuter. Inte det jag ville, men så blev det. Nu är matleveransen här. Jag är med från Täby centrum nu på alla ärenden. Sandra fick kusin här i sin lite. Nu får jag äntligen matleverans. Nu ska jag inte glömma att ge alla gamla kassar till dem. Perfekt. Det här är bästa jag vet. Är Sonosen. Den kopplar vi in sen. Efter vi har varit och badat. Hej älsklingar. Ska vi åka och kvällsbada? Eller gå och kvällsbada? Okej. Let's go to the beach today. Let's go to the beach. Har du börjat med fönstren? Är du klar med fönstren här? Herregud alltså. Inte? Nej, inte. Jag ska kolla de här. Hallå, kan jag köra? Kan jag få mina nycklar eller? Nu går vi ner och badar.
kvällsersättningen matas i vagnen. Mysigt va? Så mysig kväll. Klockan är, vad är klockan? 7:15. Det är så här mycket folk på stranden. Nu ska brorsan gå till hopptornet med alla andra ungdomar. Så vi ser vad han gör för trick. Alla ungdomar och brorsan. Tror du han hoppar längst upp ifrån eller? Han går längst upp, är han galen? He's totally cray cray. Nu kommer han. Han är galen alltså. Hon klarar sig Kenzo. Han klarar sig. Hoppar han? Jag dök ut så här nu. Så, filmar du? Ja, jag filmar. Ja, vi såg det. Du är sjuk i huvudet. Hej killar. Hur lyxigt att vi kan gå ner och göra så här. På kvällen bara. Gå ner och ta ett litet dopp i våran lilla sjö. Vart är du ute av natten nu? Har du kastat den? Så jäkla nice. Det här är ju inte lika nice. Plus att jag har massor med majskroker på klänningen. Mom life. Så nu är vi i alla fall på väg hem och ska laga lite käk och grabbarna ska gå och lägga sig. Men nu har de liksom redan fått sitt lilla kvällsbad. Eller hur, grabbar? Var det skönt? Så mysigt. Inte sponsrad. This is Sonos latest soundbar for televisions with Alexa. Vi vill inte ha den här stora blådiga. Jag vill ha en liten diskret. Och så pratade jag med grabbarna på Hi-Fi-klubben. Och då sa de att då kommer första grejen till dig om en månad. Okej. Okay. Jag förhandsboka och nu är den här. Släpptes idag 10:00. Sen går jag igång på. Tömmer på, det där är liksom kartongen och där har han stansat in Sonos. Hallå, ursäkta men jag håller på att göra en unboxing. Jäklar. Det här, man vill inte ta sönder brödpasta, men det måste man ändå göra. Wow. Helt ärligt. Shit, vad kommer det? Det kan vara som så att jag har problem sen. Men det får vi se sen. Då ska det vara bra element. Jag har redan lyssnat på den i butiken. Så att jag vet att jag är svinnöjd. Och den här kommer ju lira tillsammans med alla våra andra speakers också. Varför? Och den. Vad snygg den va? Mm. Och nu kommer förmodligen någon säga att nej, det där blir inte bästa akustiken av. Skit jag i, det är snyggt. Det kommer att bli jättebra med soundbaren här. Jag står ju som vanligt och lagar mat då. Ska in med bacon i ugnen. Då ska vi göra en pasta idag, jag är supersugen på det. Vi slänger in lite bacon i ugnen så vi får det knapperstilt. Och sen så ska jag koka lite pasta, steka lite sparris. Ja, vi får se sen. Hjälper ni mamma att laga mat? Mm, vad bra, men ni ska gå och lägga er snart. Idag kör vi en liten snabb lösning med såna här kelda pastasås, 4 ostar, chili flakes, parmesan, basilikasalt, spenat.
färsk pasta och lite bacon. Sådär då, då är maten klar. En enkel pasta med sån kelda, ost, knapperstekt bacon, ugnsrostade pumpakärnor och melonkärnor och spenat. Nu ska vi hugga in. Då tar vi och avslutar den här vloggen för den här gången. Som sagt, nu tänker jag ju testa att jag uppdaterar 3 gånger i veckan istället för 2. Och jag hoppas att ni gillar det. Jag tänker mig att jag skulle liksom korta ner vloggen lite grann, men den här blir ändå väldigt lång. Jag hoppas det är okej med er. Om ni tycker det är tråkigt så kolla inte. Så ses vi igen på fredag. Och sen igen på söndag. Ha en superfin vecka. Ta hand om er.